Jag ser ju det.
Det är alltså 4 år man har tränat. Ja, precis. We're ready to strike the bowling. Yeah. Mm. Great operation begin the open heart surgery. Yeah. Oh. Hello, Andy. How are you? Precis, jag är också så här. Hur börjar man först? Ja, det gäller att sagt att det kommer bli väldigt mycket på bilder och sånt med nätet och sånt, men får man liksom ta det absolut, det tar ju vår tid liksom. Det är mycket bra för tid. Ja, det här kan jag ta. Det är rätt jättebra. Nu kommer jag säga såhär. Det gör jag för en bättre. Det är en sån där kloss, vadå? Vilken man är kloss som sen ska vara intresserad? Nej, det är bara att gå ut. Ja, det är bara att gå ut. Du sitter inte och målar, utan du tar din karaktär och så sätter du dit. Där kommer han! Nej, jag är också... Haha, här du! Oj, oj, oj! Du är inte min pappa! Jag måste få bel med sig. Tack så mycket. Skicka så sagt gärna. Ja. Vi måste inte börja bryta här, men Herr Vader här vill jättegärna ha en bild. Tack så mycket. Pausa vagnen då. Jag tror att vi tar vagnen. Och sista med då. Okej. Tack, Vader. Vilka finna liksom här också. Nej, inte jag heller. Det är inte så vi förstår alla. Har du något tufft? Har världens coolaste svärd. Det är så nice.